Välkomna till kvällens presskonferens inför Sveriges största Division 5-derby. Vi har tre stycken vid podiet här. Kan presentera er själva. Roger Nilsson, tränare, Vellinge IF. Niklas Söderberg, spelare, Vellinge IF. Fredrik Sjöström, tränare, Vellinge IF. Välkomna allihopa. Det här blir då årets första drabbning av två. Vellinge derby. Och om vi börjar med Roger, hur har säsongen sett ut så här långt? Ja, den har väl varit fantastisk fram till för tre veckor sedan ungefär. Har haft en otrolig försäsong och har vunnit i princip alla matcher vi har spelat sedan i december. Men sen efter tre raka i inledningen här och sen så jag tog på en förlust först mot Klagsam och sen så ja, gick det lite grus i maskineriet. Sen har det blivit två förluster till ytterligare efter det. Så att just nu är vi inne i en lite tunnare period kan man säga. Men ja, hoppas vi kan ställa det till rätta här till helgen. Om jag ställer samma fråga till Peppa, hur har säsongen sett ut så här långt? Mindre bra, men det kommer väl rätta till sig så småningom hoppas vi på. Vi har haft mycket skador, frånvaro, resor, ja. Det mesta har varit emot oss faktiskt, men de andra åren har vi haft väldigt lätt, så att det är första året här nu, det är lite tungt, men det vänder på lördag, helt övertygad. Om jag frågar Niklas här, så är det ju så här att ibland så är det ju bra att gå vidare i turneringar, och just nu så har ju Vellinge IF då en DM-match imorgon kväll här mot ganska tungt motstånd från Division 1. Hur känns det att ha en så tung uppgift några dagar innan det stora derbyt? Nej, det är jättekul ändå. Vi fick ju höra att de ska komma med sitt bästa lag redan imorgon och det är jättespännande. Det är en utmaning för oss ju och vi tar det som det kommer. Vi är väl förberedda. Kristoffer Ekmark från tidningen Skånesport. Och jag tänkte börja fråga dig då, Roger. Vad tycker du är Vellinge FFs styrkor och svagheter som lag? De har väl något mer erfart lag när det gäller, när det gäller rutin. Fysiskt så har jag fått höra oss att det har varit lite det som har varit akilleshälen i de tidigare derbyna. Så att det är väl det som är deras styrkor. Svagheterna, det får vi väl säga. Men de har ju haft en tung start på säsongen här med mycket frånvaro och skador. Vilket har gjort klart att de har haft svårt att spela ihop en vettig startelva än så länge, utan de har ju fått kämpa motvind här i början. Jag hoppas att det inte blir rent för många som frisknar till något på lördag, men det kanske kommer någon gubbar och lådan där som dyker upp. Förmodligen. Ja, precis. Jag har hört att det brukar vara så att de... Har du mycket insiderinformation vad det gäller motståndet? Alltså vi fokuserar, ja det är klart vi har ju. Vi tränar tillsammans, eller samtidigt, och vi har ju många spelare som känner varandra såklart. Så att visst vet vi mycket om FF, men samtidigt så är det ju vårt eget spel som vi kommer till att fokusera på såklart. Preppa, du kan naturligtvis dina motståndare väldigt väl på lördag. Vad tycker du är Vellinge IFs akilleshälar? Vad är det ni ska utnyttja för att kunna vinna? För att vinna, det är ju att göra ett mål mer än vad de gör. Ja, det är faktiskt så. Jag skriver det, det är ju... Nej, jag vet faktiskt inte. Det är ett starkt lag, så jag ser inga direkta svagheter hos dem. Det gör jag inte. Vad tror du kommer bli för typ av matchbild? Kommer det bli kämpa och kriga eller kommer det vara finspel? Det blir kämpa och kriga. Det hoppas jag. Det vill vi. Hur förbereder man sig mentalt inför sån här oerhörd kraftsamling? Som tränare eller som spelare? Ja, eller? Ja, för dig som tränare för framt. Inte speciellt. Det är som en vanlig match faktiskt. Givetvis lite mer nervöst, men för det är lite mer folk. Men förberedelserna är de samma. Det är det. Ja. Niklas, Vellinge derbyt är ju en stor händelse i Vellinge och det kommer alltid mycket folk. Och på lördag så har vi ju
även en kändismatch innan, och vi hoppas ju att vi ska slå de tidigare publikrekorden. Och hur känns det att spela inför kanske 1000 pers på IP som spelare? Det är otroligt kul. Alltid roligt när det är mycket folk. Lite extra nervöst kanske fem första minuterna, men sen kommer man in och då rullar det på som vanligt när det är match. Då tänker man inte så mycket på det runt om, utan vad man ska göra på planen. Okej, vad tror vi nu om slutresultatet? Så skulle vi vilja ha en gissning här från alla tre framme vid podiet. Och Roger får börja. Vad blir det på lördag? 2-1 till IF. 3-2 till IF. 1-0 till FF. Då tackar vi alla så mycket och önskar lycka till på lördag. Tack. Tack.